Introduktion till liturgins tecken. Och det är faktiskt jätteroligt att ha dig här som gäst. Du är katolsk präst inom Dominikanorden, tidigare professor i latin och biskopsvikarie för gudstjänstlivet i Stockholms katolska stift. Du har varit huvudansvarig för mässboken och Remus, Cecilia. Är det någonting du inte har gjort inom det här området? Och nu har du författat en fantastiskt spännande bok som jag gärna ger dig ordet att berätta mer runt omkring. Introduktion till liturgins tecken. Varsågod, ordet är ditt. Tack för detta. Och hej alla. Jag ska tala lite med utgångspunkt från denna förträffliga bok som heter Liturgins tecken. Och som ju egentligen handlar om mässan, dess delar och vad de olika momenten i mässan betyder. Vad de symboliserar, vad de kan ha för effekter och varför vi överhuvudtaget sysslar med sådana saker. Nu kommer jag inte att ge någon sorts resumé av denna bok utan jag kommer att försöka meditera lite grann mer allmängiltigt om liturgi, om tecken, om kroppsspråk, om vår kroppslighet, vad kroppen har för plats i vårt kristna liv och så vidare. Jag börjar då med en enkel fråga. Vad är en människa? Ja, det finns tusen olika definitioner vad människa är, men jag skulle vilja utgå från en svensk poet som säger: hunger är vi inget mera. Hunger är vi inget mera. Människan är en fråga. Människan är en brist. Människan är en osäkerhet på det mesta. Vi lever på ett trevande sätt och det finns miljarder olika sätt att utföra, att genomleva ett människoliv. Det finns miljarder olika recept på hur detta ska ske. Men vi kan ändå vara överens om att vi är hunger. Vi längtar efter något, det är inte säkert att vi är medvetna om vad det är vi längtar efter. Vi har en sorts mumlande saknad efter något. Och det är denna saknad som vi ska odla och som vi ska uppmuntra hos oss själva. Den helige Thomas av Aquino, som är en av världens största teologer, alla genrer, han talar om att människan har desiderium naturale, ett naturlig längtan. Längtan är ett ganska dåligt ord, en längtan, en naturlig brist i sig. Som är skapad av Gud och som bara kan fyllas av Gud själv. Det är detta som är innehållet i det som Augustinus säger. Du har skapat mig orolig. Det kan vi alla nog hålla med om att så är det. Du har skapat mig orolig och Gud. Och jag får ingen ro förrän jag finner ro i dig. Förrän jag finner vila i dig. Och det är denna längtan som är vår drivkraft att syssla med tron, att längta efter Gud, att ställa frågor, att bejaka tron, att förneka tron skulle jag också säga. Allt är drivet av denna längtan som söker tillfredsställelse. Vi kan söka tillfredsställelse på felaktiga ställen och på felaktiga sätt, men vi har den ändå och detta driver oss fram som människor. Det kan ju inte bara vara längtan efter moral, att vi ska bli felfria. Det kan inte vara vår skuldkänsla, det kan inte vara vår pliktkänsla ens, även om tro naturligtvis innehåller moral, skuld och plikt. Det måste vara denna längtan som är vår yttersta drivkraft. Gud är källan till törsten och Gud är också den källa som släcker törsten. Genom inkarnationen, det vill säga att Gud har blivit människa i människan Kristus Jesus, har Gud kommit vår längtan, vår hunger till mötes på det sätt som motsvarar vår mänskliga hunger. Jesus kallar sig ju inte för livets bröd. Ett bröd är det som mättar hungern. Han säger i dagens evangelium faktiskt i den heliga mässan, den som kommer till mig ska aldrig hungra. Och då har han också beskrivit vad människan är. Brödet från himlen, det är Jesus Kristus. Han är inte bara brödet utan han är också ordet. Vi kallar ju Jesus för ordet eftersom det står så i början av Johannes evangeliet.
Och då har vi också ringat in två typiska drag för människan. Hunger efter mening. Och det är någonting som Gud tillfredsställer både genom ord som talar till vårt förstånd och som talar till mer än vårt förstånd, och genom sakramentala handlingar som Jesus har instiftat och som mättar vår andliga hunger. Brödet från himlen. Hela Jesu liv, hela Jesu uppträdande på jorden var ett tecken. Och det leder oss till ytterligare en meditation över vad människan är. Människan är teckenvarelsen. Människan är ju den enda varelse som faktiskt har språket. Djur kan signalera olika behov och varningssignaler och allt möjligt sånt. Men människan har språket som är det mest sofistikerade kommunikationssystemet som tänkas kan. Vi kan inte föreställa oss en tillvaro utan språk. Men språket består inte bara av verbala inslag, utan det består också av hur vi använder vår kropp. Kommunikationsvetenskapen talar om att när vi samtalar med varandra, två människor i ett och samma rum, så är 60% kroppsspråk. Jag vet inte om detta stämmer, men det låter mycket vetenskapligt att säga så. Kroppsspråket som består i våra minspel, våra blickar, hur vi lägger vår röst och vilka små krusiduller vi gör med rösten och tonfallet, som också kommunicerar det som vi är och det som vi vill ha överfört till den andra. Och alla dessa element av det mänskliga, det utövar vi i liturgin. Liturgin är ju nämligen fortsättningen på inkarnationen. Det som Jesus var när han gick omkring på jorden, när han handlade, när han talade, när han mötte människor, när han mötte deras blick, när han såg med kärlek på dem. Det fortsätter nu i kyrkans tid, i kyrkans liturgi. Och det är detta som gör att det här är det mest fascinerande ämne man överhuvudtaget kan meditera över. Liturgin är ett teckensystem. Liturgin är ett språk. Och det är detta språk som är föremålet för den här lilla handboken, liturgins tecken. Det är det här språket som jag försöker ge en introduktion till. Vi har ju alla som katoliker eller som kristna ett sorts förhållande redan till gudstjänstlivet. Självklart har vi det. Men det kan också vara av värde att tränga igenom de olika tecknen i detta teckensystem och se vad de har för historia, vilken bakgrund de har. Eftersom alla språk är ju grundade i en viss kultur. Svenskan är grundad i en svensk kultur. Den har historiska rötter tusentals år tillbaka i tiden. Och vår kristna tro är grundad i en viss specifik kultur, nämligen Palestina för 2000 år sedan. Gud blev människa i en mycket specifik situation. Ett visst politiskt system rådde av förtryck. Ett visst ekonomiskt system rådde. Ett religiöst system rådde. Ett litterärt system rådde. Man hade musik. Det var sånt som alla barn fick lära sig. Och i denna kultur blir Jesus uppfostrad, och det ingår i inkarnationen att han också fick lära sig att tala ett visst språk, hebreiska i den arameiska varianten. Han talade alltså dialekt, och att han fick lära sig läsa de heliga skrifterna, och att han genomgick bar mitzvah, alltså det som motsvarar vår kristna konfirmation vid 13 års ålder. Och på detta språk så talar han till oss. Och för att vi ska förstå detta språk, så gott vi nu kan förstå ett främmande språk, ett annat språk i varje fall, så måste vi lära oss vad de olika tecknen står för. Som sagt, det som Jesus gjorde som människa på jorden, det har nu övergått till kyrkans sakrament. Allt som Jesus var, sa och gjorde, det var ett tecken till oss. Allt ifrån att han låg som ett litet spädbarn i krubban i Betlehem. Ni ska finna ett tecken, säger änglarna till herdarna, inte sant? Att han var ett barn som växte upp, att han var ett barn som trillade och slog sig, att han grät, att han var hungrig, att han fick di av sin mor,
Och att han sen blev en ung man som mer och mer upptäckte vem han var. Det ser vi på berättelsen när han var vid 12 års ålder i Jerusalems tempel. Allt det som han gör, allt som han handlar, allt som han säger genom evangelierna, det är ett tecken till oss som vi ska ta till oss. De 30 åren kulminerar i 3 års offentlig verksamhet. Och de 3 årens offentliga verksamhet kulminerar i de 3 heliga dagarna, påsken. Alltså hans lidande, död och hans uppståndelse. Som är det avgörande tecknet till oss människor. Det tecken som är inristat i vår mänskliga existens. Det tecken som är det hoppfulla i vår mänskliga existens. Som gör att vi kan se på döden med tillförsikt. Till och med döden med tillförsikt. Detta som är hotet mot själva vår existens. Hotet om utplåning, om tomhet, om natt, om ingenting. Det stora intet. Vi kan som troende människor se, betrakta detta därför att vi har tecknet inristat i vårt liv. Påskens mysterium. Graven var ett tecken. Den tomma graven är ett tecken. Där lämnade han tecknet, den heliga svepeduken, efter sig. Och när Johannes älsklingslärjungen kommer till den tomma graven och ser svepeduken, så ser han och tror. Han har tolkat tecknet på rätt sätt. Tecknet ska tas emot. Men tecknet är inte oförargligt. Jesus är tecknet som också blir motsagt. Det är också lika fascinerande. När Gud sänder sitt tecken genom att bli människa som vi. En människa med kropp. En människa som uttrycker sig språkligt men också med sitt kroppsspråk. Så blir detta tecken mottaget, ja, av kärlek. I kärlek, men också motsagt, motarbetat. När Gud blir människa så blir han till slut avrättad. Vilket säger mycket om både Gud och om människan. Och därför så säger den gamle Simeon när han håller Jesus barnet i sina armar. Detta är ett tecken som ska väcka strid. Ett tecken som ska bli motsagt. Liturgin är fortsättningen av Jesu människoblivande, och liturgin är också ett tecken som blir mottaget och motsagt. Jag mediterar lite grann i början av min bok över det här fenomenet, att det finns knappast någonting som har satt så starka spår i kulturen som just liturgin och liturgins teckenvärld. Vill man uttrycka det än vilket inget heligare kan tänkas, så finns det inget heligare än den heliga mässan. Vi kan inte tänka oss något heligare här på jorden än mässan och vad den innehåller. Kristi kropp och blod i verklig närvaro. Men om vi skulle vilja vara hädiska, blasfemiska, avvisa allt som kristendomen står för, så finns det heller inget mer effektivt sätt än att utgå från liturgin. Det som man kan raljera med, det som man kan avvisa, det som man kan driva med, skoja med. Det som man till och med kan parodera och vända upp och ner i den så kallade svarta mässan. Vilket man då gör eftersom man har ett behov av att ta spjärn mot det allra heligaste. Och det finns alltså ingenting som överbjuder detta, som övertrumfar detta, som den heliga mässan är när det gäller det heligaste som tänkas kan. Också detta är en tankeställare för oss. Och det finns ju liksom ingenting som heller har satt så starka spår i kulturen. Det finns inga texter som har blivit tonsatta på så många olika sätt som mässans ordinarium. Kyrie, Gloria, Credo, Agnus Dei. Ja, sakramenten fortsätter i Jesu verksamhet på jorden. I ord och i handlingar. Liturgin, det är en teckenvärld, ett språk som man måste lära sig. Och Kristus fortsätter sin verksamhet, han talar till oss i sitt evangelium.
Och för att vi ska förstå evangeliet, det språk som evangeliet talar, måste vi också ha dess bakgrund, dess kulturella bakgrund. Därför läser vi det så kallade gamla testamentet, som vi inte läser därför att det är vackra poetiska texter ibland, som är omedelbart begripliga. Vi läser det också därför att det ibland är obegripligt och vill försöka tränga in i vad denna obegriplighet står för. Gamla testamentet, som vi kallar det, framförallt Saltarens salmer, det är Jesu universum. För att vi ska förstå klangbotten i det som Jesus gör och säger, måste vi ha den gammaltestamentliga bakgrunden levande för oss. Vi måste kunna det språket. Det språket, det lär vi oss precis som alla andra språk genom inövning, genom att bli förtrogna med det. Varje språk är från början främmande. Det lilla barnet måste lära sig ett främmande språk, nämligen de ljud som föräldrarna och omgivningen avger. Och som så småningom i barnets förstånd kopplas till olika saker som mamma, mjölk, andra sådana saker. Ända tills vi får ett sofistikerat språk som kan uttrycka abstraktioner och tänkta förhållanden och alla möjliga sådana saker. Vi måste lära oss också Kristi språk, bakgrunden i det vi kallar Gamla testamentet, om vi ska förstå resonanserna i det han säger och i det han gör. Vad betyder detta? Varför uppträder han på ett så konstigt sätt? Vad betyder till exempel att han tvättar lärjungarnas fötter? Man måste veta någonting om slavkulturen på den tiden och sådana saker. Att han utför en handling som en fri man aldrig skulle drömma om att utföra. För att förstå den verkliga innebörden, kraften i denna symbolhandling, som ingår i inkarnationen och som talar till oss och som vi måste ta till oss om vi vill komma i närheten av Jesus och låta honom bli innehållet i vårt liv. Kristi närvaro fortsätter alltså i liturgin, i det som vi sysslar med när vi har nåden och glädjen att få fira mässa tillsammans. En nåd och en glädje som har blivit ännu mer begriplig för vad den är, nämligen nåd och glädje och privilegium i dessa tider när vi inte kan samlas som vi skulle vilja och som vi brukar och som vi tidigare har uppfattat som en självklarhet. Kristus är närvarande på olika sätt enligt sina egna löften i den heliga liturgin. Först och främst genom själva samlingen, genom sammankomsten, detta att vi kommer samman. Enligt hans löfte, där två eller tre samlade i mitt namn, där är jag mitt ibland er. Själva samlingen i mässan, att vi kommer samman, att kyrkklockorna ringer, att vi sjunger oss samman i början, är en form av Kristi närvaro. Redan där finns han. Han är närvarande i psalmsången när vi sjunger responsoriesalmen, eftersom detta är Jesu bönbok. Detta är de ord som Jesus, den människoblivne guden, själv tog i sin mun när han samtalade med sin himmelske fader. Och det är därför är psalmernas bok ett sakrament. Inte i teknisk mening, men i verklig mening. Sakrament, det vill säga tecken som förmedlar det de pekar på. Han är närvarande i bönen. När vi ber i hans namn så är han där och lovar att höra bönen. Det är därför vi slutar de liturgiska bönerna alltid med genom din son, vår Herre Jesus Kristus. Detta är att be i Jesu namn. Allt vad ni ber om i mitt namn ska jag göra, säger han. Och vi får ta detta löfte ad notam. Han är närvarande i ordet, evangeliet. När han handlar och talar på det sätt som gäller oss, gäller varje människa i alla tider. För att vi ska förstå innebörden måste vi då veta bakgrunden, som jag har sagt flera gånger. Han är närvarande i sakramentet, i bröds och vins gestalt. Och detta är den högsta formen av närvaro. Kristus är närvarande i ett tecken som är identiskt med det betecknar. Jag upprepar, Kristus är närvarande i ett tecken som är identiskt med det
det som tecken betecknar. Detta är någonting som endast motsvaras av äktenskapets sakrament, där man ger sig själv som gåva till sin make. Den gåva som är identisk med det tecken som givandet är. Detta görs i den heliga mässan, i den heliga kommunionen. Sakramentet som är identiskt med det det betecknar. Inget annat motsvarar detta. Kristus är också närvarande i prästens person eftersom prästen får representera honom och handla på hans vägnar in persona Christi. Alltså alla dessa former är verklig närvaro. Samlingen, saltarsalmen, bönen, ordet, sakramenten, prästens person. Och i den heliga mässan, i liturgin överhuvudtaget, får vi ägna oss åt kroppens språk. Annars vore ju kristendomen en ideologi. Man kan ansluta sig till parti, man kan gilla deras idéer, man kan rösta på dem. Men det innebär inte att man ger sitt liv till ett parti. Ja, det kanske några partifunktionärer måste göra, men inte vi vanliga människor som ändå deltar i de medborgerliga förpliktelserna och går till vallokalen. Nej, kristendom är ett liv. Kristendomen går ut på att komma Jesus, den människoblivne guden, så nära som möjligt. På ett personligt plan. Som det stod i de gamla hotellbiblarna, jag har valt Jesus Kristus till min personliga frälsare. Jag tror på honom och det är precis det vi gör. Vi vill förverkliga vårt dopsengagemang på detta sätt. Och detta gör vi på det intensivaste sätt faktiskt i mässan då vi utövar det kroppsspråk som är vårt. Allt i detta kroppsspråk har ju sin betydelse. Att vi står upp när vi ber. Det var för de gamla det beviset på att människan har en särställning i skapelsen. De andra djuren går ju på fyra ben. Människan står upprätt. Människan kan se mot himlen. Människan måste inte hela tiden vara upptagen med att samla föda och försvara sig med framfötterna. Alltså framtassarna eller vad det nu är som djuren har. Utan vi kan stå, vi kan beundra, vi kan häpna, vi kan se skönheten, vi kan tänka, vi kan samtala, vi har språket. Munnen är inte bara upptagen att böka jorden och äta, utan den är uttrycket för våra innersta tankar, våra önskningar, vår längtan. Vi står när vi ber normalt i liturgin. Att man reser sig i liturgin till exempel inför evangeliet, det betyder ju som alltid att man visar sin vördnad. När någon kommer in i rummet i ett sällskap så kanske man reser sig eftersom man vill visa respekt för den som kommer in. Och på liknande sätt gör vi när vi hör att evangeliet ska förkunnas. Vi slår oss för bröstet. Ja, det kanske inte är någonting som är naturligt i vår kultur. Att slå sig för bröstet har ju fått rakt motsatt betydelse nu för tiden. Det betyder att man skryter eller är stolt över någonting. Men i ursprunglig mening så är det här att man är förtvivlad över sitt tillkortakommande, sitt misslyckande, sin skuld. Det var så den stackars publikanen, alltså tulltjänstemannen, gjorde i templet. I motsats till farisén, och det är därför som Jesus säger att han gick hem och var närmare Gud än den andra. Eftersom han erkände sin brist, sin hunger, sin skuld inför Gud. Vi lyfter blicken, eller åtminstone gör prästen det i vissa fall när han läser den eukaristiska bönen. Det gjorde Jesus nämligen när han utförde brödundret. Han lyfte blicken mot himlen och uttalade välsignelsen för att symbolisera sin djupa, intima kontakt med den himmelske fadern. Vi faller på knä. Det tror det finnas någon sorts mening med detta i alla kulturer för att bekänna vår synd. Eller för att betyga att vi tillber någon. Att vi visar den djupaste formen av respekt som tänkas kan. Bot och tillbedjan. Vi böjer huvudet i respekt. Vi kanske till och med prostraterar, nej vad heter det? Vi kanske gör prostration, vi kanske
om vi är präster i varje fall, eller ordensmedlemmar, faller helt ner på våra ansikten inför altaret. För att visa att vi helt och hållet skänker vårt liv åt Gud och ställer vårt liv till Guds förfogande. När vi sitter i mässan så är det lyssnarens, elevens ställning. Vi tar emot, precis som kung David gick in och satte sig och lyssnade på Gud vid ett tillfälle och sa: jag förstår inte hur jag har kunnat bli föremål för ditt särskilda val. Tala till mig, Herre. Och när prästen läser de högtidliga bönerna som han gör på allas vägnar, så lyfter han händerna så här. Det är den antika bönegesten. Paulus talar om att männen på alla orter ska lyfta rena händer. Och då betyder det förstås att de ska inte ha några biavsikter när de ber till Gud. Den så kallade orantställningen. Och många av våra trogna, de står ju så här när de ber Fader vår. Och då gör de detta efter mycket gammalt och gott exempel, 1000 år tillbaka i tiden. När man visar upp sina tomma händer så vill man ju tala om att man inte har någonting att komma med som man skulle kunna erbjuda som betalning för Guds nåd och kärlek. Utan man kommer, som den lilla Teresa säger, just så, med tomma händer, och tar emot allt gott från ovan. När vi går i procession, som vi gör i högtidliga sammanhang, så visar vi att vi är ett folk som tillsammans är på väg mot ett mål som är gemensamt. Det gör man ju också när man går i demonstrationståget den 1 maj med plakat och fanor. Man visar att man på ett symboliskt sätt vill sträva mot ett och samma mål. Och vi gör detta när vi går i kyrkliga processioner. I täten går korset som är vår fana. Korset, detta paradoxala tecken. Korset som är alltså ett avrättningsinstrument. Motsvarande galgen, elektriska stolen eller garrotteringsskruven. Som har blivit livets symbol. Triumfen över djävulskap, ondska och död. Det är det tecken som samlar oss när vi går i position. Och korset är omgivet av ljus, levande lågor. De som också brinner på altaret. Ljus som har en symbolisk innebörd som var och en får fastställa för sig själv. Ljuset värmer. Ljuset förtärs. Ljuset är respektingivande. Man kan inte ta på det. Allt möjligt sådant som är symbol, kan man säga, för Guds majestät, att man inte kan behärska Gud, att man inte kan manipulera Gud, men också att Gud ger sig själv som ljus och värme i denna vår värld. Och även ämbetsbärarna, de som har vikts till kyrkans ämbete, de är symboler, personsymboler som Gud har tagit i sin tjänst. En präst är alltid ett tecken från Gud på Guds ömsinta omsorg om människan. En bild, en ikon av Kristus. Vilket är en omöjlig uppgift om det skulle hänga på mänskliga ansträngningar. Men det hänger inte på det, utan det hänger på Guds nåd och Guds utväljande. Ja, och när vi sjunger så kanske vi är som mest människor. Vi sjunger och vi uttrycker på det sättet sånt som inte riktigt låter sig sägas bara med ord. Vi vet ju vilka associationer en melodislinga kan väcka i oss. Och detta får vi utföra när vi firar liturgin. Och vi får tänka oss att detta ska ha sin fortsättning i evigheten, som ju består av sång. Inte en sång som är en förpliktelse eller någonting som vi tycker är tråkigt, utan en sång som är uttryck för kärlek. Ja, ungefär detta handlar den här boken om. Alltså hur Gud fortsätter det han gjorde i Jesus Kristus när han gick omkring på Galileens och Judeens dammiga vägar och när han talade i Jerusalems tempel och när han utförde sina underverk. När han mötte människorna, när han till slut led, dog och uppstod på
och Golgata och i den nya graven. Allt detta är ett tecken till oss. Allt ifrån lindorna som Maria svepte sitt barn i, ända till lindorna som Johannes hittade i den tomma graven. Allt är tecken som ska dechiffreras av oss i vårt liv. Och dessa tecken fortsätter i den heliga mässan. Där vi tar emot kommunionen. Kommunionen som är ett dubbel betydande uttryck. Kommunion betyder dels att vi tar emot Kristi kropp och blod i kommunionen. Alltså när vi går fram till altaret. Men kommunion betyder också den gemenskap, den samhörighet, den oupplösliga förening som vi har. Inte bara med Kristus som det vore bara, utan också med våra andra. De som tillsammans utgör Kristi kropp. Kristi kropp är det som vi får ta emot i brödesgestalt. Men Kristi kropp är också alla de andra som vi hör samman med i den heliga kyrkan. Allt detta blir som tydligast i teckenform när vi firar liturgi. Allt detta gör att liturgin är det sätt på vilket vi som mest blir människor, som mest och intensivast utövar vår mänskliga värdighet. Detta som vi sen ska fortsätta i evigheten och som liturgin är inövningen i. Därför är det värt besväret att tillägna sig detta språk. Att försöka förstå det mer och mer. Eftersom det djupet i det är oändligt. Djupet i evangeliet är oändligt. Hur mycket vi än mediterar över det så avslöjar det ständigt nya nyanser, nya djup, nya skikt. Allt detta är som det ska eftersom människan är oändligt djup, precis som Gud. Och när Gud och människa möts i liturgin och i den enskilda bönen så kan man säga som saltaren, djup ropar till djup. Och det finns ingen botten i denna gemenskap. Jag tror jag stannar där för jag tror att min tid är ute. Och överlåter på nytt ord och bild till någon annan som bättre. Tack så hemskt mycket, Fader Anders. Jag kommer tillbaka i boken jag läser. Jag kan varmt